där är pucken i sig. Han trivs generellt ganska bra mot Västerås, har 4 plus 4. Kan vi få den här säsongen, men här kan det finnas möjligheter istället för hemmalaget. Och det var han som avgjorde senast som öppnade målskyttet den här gången. Han kontrade med en man mindre. Senast mot Tingsryd. Nu öppnar han målskyttet återigen på en kontring, Marcus Bergman. Som Lukas Karlsson försöker nu mot Jimmy Jansson. Den sistnämnda som vinner där, och så kan det komma en sån där kontring igen. Lundsjö har möjlighet att sätta in det framför mål, men sätter den i mål istället, och det är 2-0 Västerås på det andra skottet i matchen. Och Bogren tror inte sina ögon. Västerås har nu skjutit 2 skott på mål och de har glidit in i detsamma. Ja, de där omställningarna har varit giftiga för Västerås i inledningen. Alvin Karlsson hade ju med sig Lukas Karlsson också. Och det blir friläge och det blir mål också. Det är kaptenen Kristoffer Liljevall som hittar den första pucken i mål för Tälje. Blir kvar när skott kommer härifrån Albin Karlsson. Trycker upp den mot axeln. Och helt plötsligt så är Västerås-spelare. 3 stycken är nere i rundhörnet. Västerås är helt slut ute i egen zon. Här kommer då avslutet också ifrån Norrbo. Den pucken letar sig i mål. Den pucken letar sig till mål och det är utjämnat. Det är Bom som är i den här situationen i alla fall inne framför mål. Och Liljegren. Se på den skottet. Ja, benskydd upp. Ja, det tar på allt möjligt. Här går Jansson omkull. Södertälje vill ha med sig en utvisning, får inget för det. Och det var väldigt kontring här. Nilsson får möjligheter på turen istället. Kontring åt andra hållet. Det är Engsund som är ren och kan hitta nät. Södertälje har vänt. 2-0 underläget från tidigt i den första perioden är nu 3-2 ledning. Lindelöf, han har bjudit på några sådana här uppåkningar. Alla slalom. Och så får han bära fram pucken mot Svensson. Och returen då! Det är en jätteräddning från Tolopilo. Hur får han ut det benet när Skedung har allt att välja på i nätväg? Wow, vilken räddning Tolopilo. Den stoppas av Jansson. Som skjuter på domaren sen och det där skapar en möjlighet. För Kanga som hittar nät! Matchen utjämnad i numerärt underläge. Ja, det var ju så de avgjorde matchen senast mot Tingsryd. Det var ju nummer ett underläge det för Västerås och nu gör man mål i den spelformen igen. Liljegren igen. Söker mot Bergman, så kan det bli omställning. Det är Anton Svensson som sätter fart. Svensson mot Tolopilo och kan komma till avslut i krysset! Västerås hade ledningen med 1-0, hade ledningen med 2-0. Sen vände Södertälje. Nu är det återigen Västerås som har ledningen. Anton Svensson i det här friläget. Norrbe, här borta står Videll. Norrbe tar skottet nu direkt och hittar krysset han också. Daniel Norrbe 4-4. Det sägs att krysset alltid är ledigt. Ja, vi har sett det 2 gånger nu. Ja, utnyttjar läget. Dålig utvisning från Västerås sida. I förlängningsspelet, precis som i andra perioden. Här kommer Jansson Lorek. Och ett par varv till där för Västerås del. Och då kan man trötta ut Södertälje-spelarna. Kik tar avslutet och hittar nät. Västerås vinner den här tillställningen. 5 mål mot 4. Det är andra raka segern för Västerås. För första gången sedan mitten av november. Ja, en stark insats ändå att vända tillbaka på det här efter det som inträffade med 4-3 och 4-4 målet.